Oh, man, I'm rotten a pig. Lägger med säcken över huvudet och så blir han lite lugn. Där. Då var vi klar med den här killen då. Okay. Tack. Oops. Ja. När man fångar en fisk, när deltagarna fångar en fisk här på spö, så får han ta och säcka fisken i en sån här karpsäck som han sedan lägger ner i vattnet. Och när karpsäcken släpper igenom vatten bra så att fisken, den tar ingen skada av att ligga i säcken tills vi som är funktionärer kommer fram och kan ta hand om gäddan. Och det vi gör när vi tar hand om en gädda är att vi först mäter gäddan för att se ifall den är godkänd. Och för att en gädda ska vara godkänd i den här tävlingen så måste den vara över 75 cm. Och det här är en tävling som är vikt. Så att när vi har godkänt en gädda och sett att den är över 75 cm så lägger vi den i en sån här IKEA-kasse och mäter den med den här digitala vågen för att se hur mycket den väger. Och varför vi väljer att väga den i en kasse istället för att väga den i järlocket, det är därför att gäddan inte ska skadas. För det kan finnas risk att tro att ryggraden kan skadas på en gädda som lyfts vertikalt ovanför vattenytan, för fisken är ju en fisk som är byggd för att vara i vattnet, inte i luften. Och vi tar självklart så lugnt som möjligt med fisken, och när vi hanterar den så har vi den i båten på den här säcken så den inte ska skada slemskiktet. Och varje fisk vi får upp som är godkänd, den märker vi med en sån här taggpistol. Och på varje tagg här så står det att det är sötvattenslaboratoriet, alltså Fiskeriverket, som står för den här märkningen. Och så står en internetadress som heter pikereg.se där man kan gå in och registrera en fisk ifall man har fått en gädda då och vill registrera den. Och på varje tagg här så står det även ett litet nummer, och det är individnumret för taggen. Och det här gör vi för att vi ska kunna se och få bättre kunskap om gäddorna, om till exempel
hur fort växer en gädda, hur mycket vandrar en gädda. Och sen även att vi kan se de olika krokningarna vi har på gäddorna. Till exempel, har vi fått massa gäddor och krokar i gärlarna som vi har märkt, men som aldrig sedan återfångas, så kan det finnas skäl att tro att de har dött på grund av krokskadan. Medan till exempel de i läpparna överlever som har märkt. Så att det här är ett sätt att skapa kunskap om fisken. Och det här kommer bli ett stort steg i forskningen här i Sverige, för att det har inte gjorts så mycket på gädda i Sverige. Så förhoppningsvis så har vi om ett par år ett bra svar på, ja, mer kunskap om gäddan och hur den tåls att sportfiskas på. Ja, vad tycker ni om det här då? Ja, du, jag kan ju ingenting om fiske. Okej. Okay. Jävlar, vilket intresse det verkar vara. Det är ett av Sveriges största, alltså. Ja. Och, det är häftigt, alltså. Ja, men det finns inte många... Så, inget bland folk, det finns inget intresse där folk är så drivna som fiske. Lite lätt maniskt. Ja, det är på gränsen mellan galenskap och liksom förnuft. Det är mer galenskap än vad det är förnuft. Det är väl där man har som roligast. Ja. För fel som de flesta andra. Så stannar man i en vik och så tittar man lite åt sidan och så ser man att han skriker och tjovar och jobbar med håven för fullt. Så byter man ställe, kastar på ingenting och så är det någon som skriker. Och så är det bara att hålla på igen. Ofta kan det vara skönt att vara ute i alla fall, men en sån här dag så är det tveksamt.